Alla reser sig. Vi befinner oss i Peder Söre tingshus, en fin röd byggnad som ligger mellan Peder Söre kyrka och församlingshemme. Här kommer någonting spännande att ske i sommar i samband med Jakobs dagar. Här är Christer Eriksson som är en av bakgrundsfigurerna bakom hela det här evenemanget. Christer, berätta lite om vad som kommer att ske. Vi kommer att ha en kammarföreställning eller kammarpjäs som grundar sig på ett autentiskt rättsfall som utspelar sig här i detta hus på 1860-talet, eller i början år 1860 egentligen. Så att det är autentiskt, det motsvarar det som hände i verkligheten. Hur kom ni på den här idén att ha det här kammarspelet? Vår tanke bakom det här hela är att vi vill visa den här unika miljön som det här tingshuset representerar för allmänheten. Och då har vi tanken om hur ska vi göra det? Och så kommer vi på att vi gör som man har gjort tidigare, det vill säga vi har en rättegång. Och så var förstås nästa steg då att vilken rättegång ska vi ha då? Och så blev det här Pirlamorden som det är frågan om. Hur valde ni ut den här, just det här fallet? Då? Var det det mest spännande eller vilka kriterier hade ni? Det här är ju ett fall som har blivit ganska mycket omskrivet. Det finns böcker om det till och med och det finns i tidskrifter. Och så fick vi då till och med, vi beställde protokollerna från rättegången. Så vi har ursprungsprotokollerna från rättegången. Och utgående från det då så har Vava Styrmer gjort den här pjäsen. Vem är det som är skådespelarna? Skådespelarna, det är många som är från Teater Jakob och så är då några från föreningen, det vill säga Daniel Alén som är lagman i verklighet i Österbottens tingsrätt, så han kommer att sitta som ordförande för det här och jag då som advokat så kommer att vara länsman därför att Granroth hade ingen advokat. Det visste vi ju inte när vi tänkte hur det skulle bli, att det skulle spela hans advokat från början, så jag blev länsman då. Men då resten av sammansättningen, förutom Maria Lunabba, som är då, hon kommer att berätta om bakgrunden i det här, det är en del av det här skådespelet. Så vi är från föreningen och resten är från Teater Jakob. Alla vittnen och det där, och den åtalade, så att säga. Och domen blir den samma, det är inte fråga om någon resning i målet? Nej, domen blir nog den samma, det blir förvisning till Sibirien. Ja. Ja, egentligen orsaken till varför det här kammarspelet blev av i år. Så det är ju förstås det att Finland fyller 100 år. Och så är det 50 år sedan sista tinget hölls här i huset. Och det är 230 år sedan huset byggdes. Och det här huset är det äldsta tingshuset i Finland som finns bevarat på sin originala plats, som inte blev flyttat. Så att det finns mycket historia bakom det här och vi har faktiskt fått stöd då från den här 100-årsjubileumsfonden för det här kammarspelet. Så det har varit trevligt. På vilket sätt har rättsväsendet ändrat sig på 100 år? Ja, det har ändrat sig jättemycket. Otroligt mycket på 100 år och bara på 50 år ska vi säga. Sen sista tinget hölls här. Gå in och titta på vår hemsida. Där finns Lennart Johansson har skrivit en jättebra artikel om hur rättsväsendet har utvecklats här i Österbotten. Så det kan vara värt att ta en titt. Ja, tack så mycket. Tack. Annika Strömberg, du är regissör för kammarspelet Rättegång på gång. Mm. Så du är en nyckelperson när det gäller att genomföra hela det här. Kan du berätta lite om det? Det blev ju så. Först när jag blev tillfrågad om jag vill hjälpa till så var jag inte medveten om att jag skulle vara regissör. Men så mitt i allt så blev det så att oj, jag ska vara regissör. Och det är ju mitt första regiuppdrag, så det har varit lite spännande. Men jag tycker med gemensamma krafter så har vi klarat riktigt bra. Alltså jättebra gäng att jobba med. Och det är ju
en massa olika människor. En del har jättemycket erfarenhet, en del har bara lite erfarenhet. Och sen har vi några stycken som har ingen erfarenhet av teaterscenen alls. Så det har varit spännande. Vad jag har sett av skådespelarna ikväll så är de ju klädda i väldigt tidsenliga kläder. Hur, är det du som har valt ut kläderna eller hur har ni fått tag på dem? Vi har ju tack och lov Stina Björklund som är inom Teater Jakob ansvarig, kostymansvarig. Och hon är också den som har valt ut kostymerna åt oss här. För att vi kan ju säga att hälften av aktörerna är från Teater Jakob. Och andra hälften är antingen från föreningen, det här museetingshusföreningen, eller så är det helt handplockade utifrån. Ja, och vad gäller smink och hårstil och sånt, så det har vi nog som tagit fram själv. Vi har ju tittat på gamla bilder, och så gjorde ju också Stina när hon valde kostymen, att vi har ju som täckt för fönstren där i det rum, rättegångssalen, så har vi täckt för fönstren med bilder från en rättegång från den tiden. Eller de bilderna är egentligen från 1862 och det här pågår ju då 1860. Så därifrån har vi fått de idéerna. Eller fakta är det ju som det handlar om. Att hur de var klädda och vilka frisyrer de hade. Och nog mycket smink behöver vi inte ha här eftersom publiken är så väldigt nära. Så det blir som en väldigt intim föreställning. Det är ju verkligen ett spännande projekt det här när det baserar sig på fakta som det ju gör. Mm. Så att man lever sig in i den tiden. Ja, det tycker jag verkligen, och det är som jättespännande att jobba med det här. Tillika hade varit en väldigt stor utmaning att hur var det den tiden? Att det är mycket sånt man har funderat på. Att nåja, det var ju människor då också, men att nu var det ju kulturen helt annorlunda då än vad den är idag. Och nu betedde det ju sig annorlunda, så det är ju bara att vad vi tror att, eller hur vi tror att det kan ha uppfört sig. Och vi har några jätteroliga och speciella vittnen, och det är riktiga personligheter allihopa, tycker jag. Och de har fått fram den väldigt bra, de här skådespelarna. Mitt herrskap, välkommen till detta tingshus som blir 230 år i år, och det finns äldsta i Finland bevarat på ursprunglig plats. Otaliga människoöden har spelats upp inför dessa väggar. Och idag ska vi, Pedersöre Tingshus Museumsförening, för er försöka återskapa en dag i husets historia. Vi går tillbaka 157 år i tiden till mars 1860. Det är vinterting, andra dagen på eftermiddagen, och vi kommer att vara fram till det som senare kommer att kallas för Pirilö-morden. Åtalad är Carl Henriksson Granroth. Han är anklagad för att ha begått flera mord. Ni som sitter där borta, ni är de sju nämndemännen som var med redan på de två urtima tingen i december och januari. Och ni är med också här idag som garanter för att allting går lagstadgat till. Det var nämligen så här att ute på
Fyrö skattehemman bodde två bröder Granroth. I samma hus men i skilda matlag. Karl den äldre var gift med Stina Kajsa och hade fyra barn. Och Gustav den yngre var gift med Brita Katarina och hade två barn. Med i huset bodde också brödernas mor och två pikor. I slutet på 1850-talet så börjar allting emellertid gå snett på hemmanet. Karl har satsat sina pengar i en skuta som förliste och han börjar dricka och vansköta hemmanet. Och plötsligt så dör hans gravida hustru Stina Kajsa i en plågsam och långsam död. Och bara en månad senare så dör hans bror Gustav på samma plågsamma sätt. Men bara ett år senare så gifter sig Karl med sin brors änka Brita Katarina. Och hon äger en tredjedel av hemmanet. Resten ägs av Britas barn från första giftet, Henrik 8 år och Augusta 4,5. Men för Brita och Karl så går det bara utför. De är utfattiga och de har sålt sin del av hemmanet. Ett intyg av församlingens präst beskriver dem så här. De äger väl godkänd kristendomskunskap, men är allmänt kända för liderliga varelser. Och det här kunde man tolka som att de är hemfallna till dryckenskap och allmänt slarverigt levande. Brita ser ju nu vartåt det bär väg med hemmanet. Så hon ber barnens förmyndare, för barnen har ju en sån, att sälja barnens del och sätta in pengarna på bank. Tillstånd till det här beviljas den 14 oktober. Och den 15 oktober är plötsligt Karls styrbarn, Augusta och Henrik försvunna. Och man hittar dem ett dygn senare döda under en ekstock nära bäcken vid deras hem. Ganska snabbt märker man att det inte hade drunknat, utan att någon hade tagit livet av dem genom att bräcka deras nackar. Man kallar till sig länsman Fahler som börjar reda ut den här ruskiga historien. Och han kallar till urtima ting där ute på Birgels skattehemma. Han anklagar Karl och Brita för att ha tagit livet av de här två barnen. Men båda nekar. Den blir så lång och omfattande den här undersökningen så att länsman Fahler måste kalla till ett extra urtima ting. Också där ute på Pirin. Under det här tinget så hör man hela 94 vittnen. Och ur dessa vittnesmål framkommer bland annat att Karl alltid varit väldigt hård och sträng med sina styrbarn och också straffat dem, medan han varit väldigt öm mot sina egna barn. Det framkommer också att Brita däremot alltid varit öm med sina barn och att hon nu också sörjer den väldigt djupt. Brita befrias så småningom från anklagelsen om mord på sina barn. Men kvarstår anklagelsen om hor som hon och Karl skulle ha begått när de ännu båda var gifta på varsitt håll. Flera underliga saker kommer länsman Fahler till kännedom. Bland annat dödsfallen gällande Stina Kajsa och Gustav. Och han för nu ärendet vidare till vintertinget, hit till Pedersöre kyrkoby, till tingshuset.
Och vi är nu då alltså framme vid vintertingets andra dag i eftermiddag. Som nu satt sig här, så det är alltså den åtalade Karl Henriksson Granroth med sin fångvaktare. Han är alltså anklagad för att utom de två barnen, också om livet bragt sin första hustru, fostret hon väntade och sin bror Gustav. Här på förmiddagen har också rätten fått ta del av obduktionsprotokollen efter Stina och Gustav. Och ur de här protokollen kan man läsa att vid obduktionen av deras lik fann man att det var bortom allt tvivel att de hade förgiftats. Kropparna var hårda och mumifierade och fulla av arsenik. Satte sig där längst borta, det är länsman Fahler. Och bakom honom sitter målsäganden, alltså barnens förmyndare, Jakob Lillqvist. Och han som sitter här, det är Per Skruv, och han är skrivaren och han kommer att följa med dagens rättegång och anteckna allting som är nödvändigt. Alla reser sig. Här sist, så det är domaren, häradshövding Lindbo. Rättegången fortsätter. Herr ordförande, här har vi fått dels obduktionsprotokoll. Det ska bli läggas protokollet. Vi fortsätter med hustru. Ja, avförfång. Och så tar vi in hustrun Granroth. Rita Katarina Granroth. Rita Katarina Granroth, enligt obduktionsprotokollet som vi hörde uppläsas här på förmiddagen, avled er första man sedan han förgiftats med arsenik. Berätta hur det gick till när han dog. Det är nog så usligt att han skulle dö så lejs. Jag har varit sjuk i magen en tid, men inte så värst länge. Hur länge? Nå, en par veckor. Vi gav ju det medicin då, alltså det var som att skulle börja må bättre, men då var det sämre och han spydt och hade kramp och Kalli, han satt vid sängen hans och läst och sjung då. Gav Karl Granroth medicin då?
Nej, inte vad jag såg. Det var Maja. Maja är pigovår och jag då som gav till medicin då, som vi hade fått ifrån stan. Och då var det nog som jag skulle hjälpa mig. Men då mitt i allt på fridagen då var det sämre. Det var precis som med Stina Kajs. Han spyd och han jämrat sig. Och sa han då på kväll. Det var riktigt ödigt med. Jag gick ut ur kammaren jag då. Men då sa han, då jag kom tillbaka och skulle gå in. Ja, jag slapp inte innan. Kalli hade stängt åt dörren och hållit i dörren från insidan. Jag slapp inte in. Och sa han, då jag kunde gå in. Nå, då var Gus död. Tycker ni inte att det var märkvärdigt att han dog på samma sätt som er svägerska? Visst tänkte ni inte att allt inte hade gått rätt till? Nå, inte med samma, men... Nu var det ju då... Då sa han som jag skulle ha fyrina sortens misstankar i skalla på mig. Då Kalli började säga att om vi skulle kunna ta och gifta oss. Och det var bara två veckor. Vilket Gust hade död. Ni hade misstankar. Ändå gifte ni er. Ja, nå, då sa ni året tog slut. Ja, ordförande. Jag har ju visserligen lagt ner åtalet för dråp mot Brita Katarina. Men åtalet för hor står kvar. Han ska ju fortsätta behandla det. Ni är också anklagad för att ha bedrivit hor med Karl Granroth. Den tid då de ändå var gifta på varsitt håll. Erkänner ni detta? Det var bara en gång. Gustav förlät mig. Er man visste om det? Ja, jag berättar. Det var bara en gång. Ja, vi hade festa. Jag fick förlåtelse. Det är bra att ni vet det nu. Ni medger alltså åtalet på denna punkt? Att va? Att ja, som jag sa så... Det är bra, det är bra. Avför den åtalade. Och så tar vi in Granroth. Karl-Henrik Granroth, ni är anklagad för att ha bringat er första hustru, Ina-Kajsa Granroth, och er bror, Gustav Granroth, om livet, medelst arsenik. Vad har ni att anföra till ert försvar? Ja, jag vet inte vad för ond mate som spelar i allt det här. Jag, som inte ens kan ta livet av en katt, och arsenik. Jag har aldrig havnat och i min värjo. Jag vet inte ens hur jag ser ut. Jag är oskyldig, men då folk kör över och för och... Herr ordförande, vittne Kristola, som vi hörde här på förmiddagen med extra. Det är han som har sålt arsenik åt Granroth. Vi tar in vittne Kristola. Jakob Kristola. Jakob Kristoff, ni är medveten om att den ed ni svor här på förmiddagen även nu är bindande. Ja. Berätta hur det var när din åtalade besökte er för att få flugit. Det var nog så underligt att vara mitt i vintern. Vi tar det här från början. Ni hade alltså arsenik hemma.
För vilket ändamål? Ja, för hästar. Det vet ju all. Ser du, då hästen var gammal eller lite sjuk då. Då kan det hjälpa dig en lilla dos av arsenik. Man måste nog veta precis när och hur mycket det är. Ni kan alltså vittna om att något av det har köpt arsenik av er. Och när var det? Det är nog länge så. Flera år så. Bara kom över och fråga om jag hade förgift åt flugorna. Då skrattade jag nog lite åt och sa att inte det är några svåra plågor just nu. Men jag sa att det kom. Och då är det bra att jag har på lag. Jag hade väl varit utan det som hade köpt av hovslagare Björnila eller Lindala från Lilltjö. Pistola spår! Pistola rollar och djur! Alder! Ja, nu kände jag Lindala. Det är bra hovslagare. Men inte... Kristola, ni kan alltså intyga att den åtalade köpte arsenik av er? Ja, därför vet jag att det inte finns sina flugorna sa när jag skulle på. Därför kom jag ihåg så bra. Kristolas folksi, stuven har så finns inte. Det är bra det här, vittnet kan avträda. Vad har ni att anföra angående Kristolas uppgift att innan att arsenika? Men som jag sa, jag har aldrig hamnat upp i min värld. Ja, herr ordförande, vi kan väl gå vidare med att behandla åtalspunkten gällande hot. Ni är också anklagad för att ha begått hot med svägerska, Rita Katarina Granlund, när ni ännu var gifta på varsitt håll. Erkänner ni detta? Nå, inte. Man kan ju säga vad främsta i tanken, men aldrig gärningen, inte. Vi tar in vittnet Heselius. Ja, ordförande, vittnet Heselius är gift med en släkting till Granlund. Så därför kan man anta att hovrätten kommer att avföra henne som återgångsvittne. Men jag vill ändå höra henne här och nu. Greta Lovisa Heselius. Jo. Ni bor som närmaste granne till den åtalade. Jo. Som er man är släkt. Jo. Vad kan ni anföra om den åtalades förhållande till Brita Katarina Granlund den tid de ännu var gifta på varsitt håll? Alltså, då de inte var gift med varandra? Precis det. Han måste ju säga att nu märkte jag allihop på backa och läs här var med dem. Att inte och Stina Kajs levd mot henne så bara Kalle gubbi hennes nalle så sträng. Jag stånd om riktigt ilaka. Men med Brita ska jag alltid bara gycklas upp och nojsas. Såg ni dem bara i lag? Jo. Eller inte nog riktigt. Men en gång till jag gick förbi bastodörren, då såg jag att Kalle stod och hållt arman Brita. Jo, här såg jag. Men samma roll som Juas där då. Hur gång var det så lätt så att Brita hade tappat örhänget och klädde på sig bak ett bastu. Och ville jag skulle hjälpa till att lägga fast det. Och då råkade ju Greta komma förbi. Hon stod och skådde i dörrahållet. Då rejt tänkte jag, få se nu.
Vad kan ni anföra om parets förhållande senare när de var gifta? Nå va? Då det är nykter halder din osams. Men är det fullo? Jag tar det jämtna strida såna bråkas. Många gång så fick min pitter vara tid in i kammaren och försöka att lugna ner det. Mm. Tack så mycket. Karl Henriksson Granroth, förnekar ni hor med er broders hustru? Ja, i stel, illvillig människorna, gaddar ihop sig till det en gång börjar. Ja, herr ordförande, vi måste gå vidare. Vita Katarina har ju medgivit åtalet. Vi hörs vittnet. Vi tar in vittnet hållande. August Eriksson Holländer. Ställ er här. Namn? Holländer. Alla namn? August Eriksson Holländer. Yrke? Glasmästare. Och bosatt var? På Fossbackan i Nygade. Alla reser sig. Sätt två fingrar på bilen. Och säg efter min första. Jag, August Eriksson Holländer. Jag, August Eriksson Holländer. Lovar och svär. Lovar och svär. Vid Gud den allsmäktige och allvetande. Vid Gud den allsmäktige och allvetande. Att jag ska vittna och tillkännagiva. Att jag ska vittna och tillkännagiva. Allt vad jag i denna sak vet sant vara. Allt vad jag i denna sak vet sant vara. Vet sant vara. Utan att något därav förtiga. Utan att något därav förtiga. Något därtill tillägga. Något därtill tillägga. Eller däri ändra. Eller däri ändra. Tack för er, kom ihåg dess betydelse och att hålla er till sanningen. Varsågoda, säger jag. Ta bort fingrarna från bilen. Vad kan ni anföra angående ert möte med den åtalade när ni träffade honom vid Forsbacka fångbörestation i Nykarn? Jag kände ju han. Kalle. Ja, ända sa han vi lekte lag som barn. Och då är nog hampa sig så lätt så jag råkade vara vid fångförarstation i ett ärende. Så fick jag höra att de hade Kalle där. Ja, han var efter det förra tinget, Jerry Pirilö. Och jag med att det var bara Pettersson, fångföraren där. Så slapp jag ju i lag och språkade lite med Kalli. Fortsätt. Vad hände? Ja, där och då så sa jag åt honom att jag tycker nog att det är ett enda hyckleri det här på hand i tintan. Låsta vara så pietiskt som man bara kan vara och predika och sjung då. Och så gar han och gett och god i illgärningar. Ja, jag sa här jag har hört. Att han ska ta i livet och sju menisk. Och då säger han. Säger inte att det är åtta. Han får sig anklagar och ljuger. Jo, jag sa åt Hollinder. Jag sa så att det nu inte säger åtta. Att jag sa så spektakulär om folk ljuger sig. Men vad ska han begripa åk i? Lögn är här allt. Hollinder. Fortsätt. Ja, då talar vi vidare om. Allt det här var folk säger att han ska ta i livet och brodern sin och ta i livet och hustrun sin och Vjedviken som hade lagat kistan åt Stina och
Ja, ovallihop. Men då frågar jag ovan. Hur han kunna göra så det? Åt båne. Och då svarar han att han vet inte. Det gick så hastigt. Det var riktigt som om Fenim skulle ha flugian. Och så han började han råd. Då sa jag att han måste bekänna. Och här lovade han att det ska han göra. Bättre ta sitt straff nu i tiden än i all evighet. Det sa han. Ja, han var helt förstörd. Träffade ni din åtare flera gånger? Ja. Ja, jag bor riktigt där bredvid. Och ja, för att diskutera hidan till det här tinget, då vill han prata med mig i ett skilderym. Och där så sa han åt mig att om jag skulle vara kallad som vittne, så skulle jag vara grönt bra om jag inte skulle upptäcka någonting. Upptäcka? Ja. Ja, berätt. Och här lovar jag. Ja, hej, oja, hej. Men nu har jag brutit helöfte, för jag kan inte stå här och ljuga under ed. Men det är just jämt vad jag gör. Jag bestriger hela vittnesmålet. Han slog mig. Han hotade mig. Och tvingade till ett kämtunke som jag aldrig har gjort. Holländer var falsk och illis till dig som barn. Jag bestriger allt vad han säger. Vidhåller vittnet Holländer att allt tillgick så som ni har vittnat. Och vittnet kan avbryta. Ja, herr ordförande, åklagaren har inte kallat flera vittnen för att höras, så vi kan avsluta rättegången. Nämndemän, vi samlas i mitt tjänsterum här för att överlägga om domen. Ja, hovrätten vill ha protokollen och det snaraste har jag förstått på van Blommens senaste brev. Det är ju så oerhört omfattande detta mål. Innan vi avslutar rättegången här vill jag läsa upp det lag om missgärningsbalken i 1734 års lag som gäller dödsstraff. Dräper fader eller moder med vilja och stadgat råd barn sitt eller dräper barn fader sin eller moder man hustrun eller hustrun man sin. Miste högra hand och halshuggas. Mannen varde steglar och kvinnan bränd i bål. Dräper någon sin styrfader eller styrmoder. Svärfader eller svärmoder. Styrsvärfader eller styrsvärmoder. Eller dräper det sina barn eller måksin. Broder eller syster varandra. Det skulle ha halshuggas, mannen steglas och kvinnan i bålen brännas. Avför fången. I Vasa blev Carl Henrik Granroth dömd till döden för mord på sina två styvbarn. Som det stod i domen. Carl Granroth vara sitt nekande oaktat lagligen övertygad att hava den 15 oktober sistlidna år på omförmält sätt med vilja och stadgat råd om livet brakt sina styrbarn, Henrik Gustafsson och Augusta Gustafsson.
angående angivelsen om mord på sin fastra hustru och sin bror fann hovrätten att flera omständigheter talade för hans skuld och att han var med mera än halvt bevis besvärad och att i den närmaste förvunnen om dessa missgärningar. Men då han nekat till förgiftningsbrott och fullt bevis om brotten saknas, så kan angivelsen i denna del honom icke till last tagas. För hur döms han inte heller, för han hade ju nekat och bevis saknades. Men Brita, hon döms för hur, och det kan ju låta lite märkligt i våra öron. Men hon hade ju erkänt. Hon fick 28 dagar i fängelse på vatten och bröd och måste till kyrkan betala 2 daler med 96 kopek. Och i brist på tillgångar så måste hon arbeta för kyrkan för att avtjäna de här summorna. Karl blev alltså dömd för mord. Men på 1860-talet i storfurstendömet Finland så var det kutym att dödsstraff omvandlades till straffarbete i gruvorna i Sibirien. Efter domen och efter avslag av nådeansökan hos tsaren så måste Karl Henrik Granroth avge bekännelse i sakristian i kyrkan i Vasa. Och han fick avlysen. Men efter det så fördes han i hals- och fotbojor i fångtransport via Viborg till Tobolsk. Men dit kom han aldrig fram. I Perm, en stad som ligger nära Ural, så försvinner Karl Henriksson Granroth sommaren 1861 i historiens stig. Men här i tingshuset så fortsätter olika livsöden att rullas upp. Vinterting följer på sommarting ända fram till 1967 när sista tinget satts här. Efter det så föll huset i en tönrosasömn som vi nu för en kort stund har väckt det ur. Tack för visat intresse.